Ja. Precis släppt in ett tredje mål här mot Mjällby. Tycker ändå att vi spelar helt okej. Vi har några fina uppspel och har ett bra försvarsspel i första halvlek, men vi skapar väl många målchanser framåt, men vi gör inte mål på dem. Alltså. Det är där vi förlorar matchen. Vi har två lägen här. Det står 1-0 till Mjällby. Gör vi mål där, då ser matchen helt annorlunda. Det är lite små dystra toner här. Söndag. Jag är jävligt sugen på att hoppa in och lira. Ja, vi tar nästa match. Vi syns. Danne, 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 Danne!